mamma. Men Micke Nyqvist i huvudrollen, bara en sån sak. Ja, ja, det är en låt som, eller en film som verkligen handlar om det här mysteriet, körsång. Vad, ja, vad är det där mysteriet? Ja, vi har inte riktigt listat ut, men det är ju det här. Det är ju det här. Är det någon här som har sett filmen? Ja! Vänta, men har vi Hans någonstans? Kan du tassa ner här då? Jag såg, vi fick se ett inslag här lite tidigare när Hanna presenterade kvällens låt och Hans blev väldigt rörd. Ja, det är ju en av mina favoritfilmer. Vad är det med den där filmen då? Ja, den beskriver ju inte bara det stora med körsång utan den tar ju upp sådana självklara saker egentligen. Men som man måste få höra att man är värd att leva ett liv i lycka enbart av det faktum att man är sig själv. Jag är jag och jag är värd ett liv, ett och lyckligt liv. Och får man den känslan av att sjunga i kör? Ja, det får man absolut. Man får så mycket tillbaka. Jag måste börja med den här körsången. Så här lät Team Hanna ikväll.